Den övergår då till att debattera svaret från statsrådet Anna-Karin Säterberg, Socialdemokraterna, på interpellation 455 av Hanna Wagenius, Centerpartiet, fäbodbruket som riksintresse. Och här är det så att Peter Helander, Centerpartiet, tar emot svaret. Varsågod, statsrådet Anna-Karin Säterberg. Tack, fru talman. Hanna Wagenius har frågat mig vad jag gör för att fäbodbruket ska erkännas som riksintresse och vad jag avser att göra i övrigt för att värna det svenska fäbodbruket. Sveriges värdefulla fäbodmiljöer och tillhörande fäbodbruk är en viktig del av vårt kulturarv som behöver hållas levande och föras vidare till kommande generationer. Fäbodarna utgör också viktiga kulturmiljöer och fäbodbruket bidrar till kulturlandskapet, livsmedelsproduktionen, bevarandet av den biologiska mångfalden, traditionell kunskap samt bevarande av husdjurslantraser. Fäbodbruket bidrar även till attraktiva besöksmiljöer. När det gäller riksintressen så ska områden som har betydelse ur allmän synpunkt på grund av deras naturvärden eller kulturvärden skyddas som riksintressen enligt 3 kap. 6 § i miljöbalken. Fäbodar och fäbovallar ingår i kriterierna för utpekande av riksintresse för kulturmiljövården och en del av landets fäbodar omfattas också av ett sådant riksintresse. Fäbodar och fäbovallarna kan alltså utgöra ett riksintresse men inte själva brukandeformen. Det är Riksantikvarieämbetet som ansvarar för utpekande av riksintressen för kulturmiljö medan Naturvårdsverket ansvarar för utpekande av riksintressen för naturmiljö. Regeringen bedömer utifrån detta att det i dagsläget inte finns skäl för ändring av 3 kap. 6 § i miljöbalken eftersom riksintressen för kulturmiljövården redan omfattar fäbodar och fäbovallar och då redan tillämpas. Det finns flera ekonomiska stöd som kan användas till fäbodmiljöer och fäbodbruk. Genom landsbygdsprogrammet som regeringen beslutat om har regeringen sett till att det finns medel till både miljöersättningar och olika projekt som bidragit med kunskapsunderlag och utbildningar för att upprätthålla och utveckla kunskaperna om fäbodbruket och som bidrar till att detta tas tillvara i fortsättningen. Det finns även ett statligt bidrag till kulturmiljövård 7 § 2 bidrag till kulturmiljövård som är relevant för fäbodkulturen. För åren 2022 till 2024 stärker regeringen detta anslag med ytterligare 10 miljoner kronor per år. I Sveriges strategiska plan för den kommande programperioden 2023 till 2027 i EU:s gemensamma jordbrukspolitik har regeringen fortsatt att prioritera miljöersättningar för fäbodar i bruk, fäbobete samt särskild skötsel av fäbobete. Syftet med miljöersättningen är att bevara ett levande fäbobruk som förstärker och bibehåller landskapets karaktär och biologiska mångfald. Ett levande fäbodbruk gör det också möjligt att föra vidare hantverk och traditioner kring skötsel av djur och brukande av marker till kommande generationer. Sammantaget finns det idag från regeringen och dess myndigheter olika typer av stöd för fäbodar och fäbodbruket som tillsammans bidrar till arbetet med att värna våra värdefulla fäbodmiljöer och det svenska fäbodbruket. Tack för ordet, fru talman. Tack för det. Då går ordet till Peter Helander, Centerpartiet. Varsågod. Tack, talman. Och tack statsrådet för svaret. Idag har vi kanske 200-250 stycken fäbodar kvar. Och för 50 år sedan hade vi kanske något tusental. Och av de 200-250 fäbodar vi har kvar så är det bara ett 50-tal som håller på med mjölkhushållning. I svaret från statsrådet så tar man upp att det finns ansvariga myndigheter. Riksantikvarieämbetet svarar för kulturmiljö och Naturvårdsverket svarar för riksintresse för naturmiljö. Och så är det. Men det finns också många fler myndigheter involverade i fäbodbruket. Till exempel Jordbruksverket. Och EUs jordbrukspolitik blir en del av fäbodbruket också. I min grannkommun i Rättvik så har vi Karl Tövåsens fäbod.
Det är Team Gumus har bedrivit fäbodbruk i 29 år och nu orkar hon inte längre utan lämnar över det. Och Tina är ju liksom välkänd i fäbodkretsar för att hon har kämpat otroligt hårt i sin kamp mot myndigheter. Och kanske statsrådet kommer ihåg att Skatteverket krävde att hon skulle ha elektriska kassaapparater uppe i fäboden. Tjänstemannen som hanterade det här satt i Göteborg och fick frågan om han någonsin hade varit på en fäbod. Och det hade han förstås inte varit. Tanken med att man skulle elektrifiera en fäbod för att kunna ha elektriska kassaapparater förfelar ju hela syftet. Sen nämns också att jag ska komma tillbaka till. Det är så att fäbodar och fäbodvallar kan utgöra ett riksintresse. Men inte själva verksamheten, brukandeformen. Och om inte brukandeformen finns kvar så blir det ju egentligen bara fäboden och fäbodvallen en plats där det står visserligen ganska fina hus. Men syftet och hela fäbodbruket försvinner ju om inte det finns ett aktivt bruk där. Det finns ekonomiskt stöd. Jag var på årsmötet här med det vackra namnet Fågelsjö Gammelgård bortom Å. Vilket var en fantastiskt vacker plats. Men de jag träffade där kände ju inte att de hade det så lätt. Och det kanske är hela grunden till den här interpellationsdebatten också. Fäbodbruket är ju otroligt småskalig verksamhet. Man står ju och handtjänar smör. Och det är inte anpassat egentligen för EUs jordbrukspolitik eller Jordbruksverkets system. Och de krav som ställs på jordbruks- och livsmedelsverksamhet passar ju inte in i fäbodbruket. Man kommer återigen uppe på Karl Tövåsen. Alltså det är sommar, det är ljus nästa dygnet runt. Men ändå måste finnas elektrisk belysning in i fjöset, den lilla laggården. Och man måste ha, det får inte vara för långt mellan fjöset och där man gör mejeriprodukten och så vidare. Samtidigt så är det oftast kulturskyddade miljöer som man får inte bygga om heller. Så min fråga till landsbygdsministern handlar om, har landsbygdsministern eller regeringen några förslag på hur småskalig verksamhet som fäbodbruk ska kunna få ett enklare regelverk och mindre byråkrati för att orka fortsätta med sitt hantverk? Tack för det. Då går ordet till statsrådet Anna-Karin Säterberg. Varsågod. Tack fru talman, och till skillnad från den tjänsteman som Peter Hellander berättade om så kan jag berätta att hemma där jag växte upp eller där mormor och morfar kom från, där var det Nelly som gick upp till boan varje sommar och vi hade gården bredvid. En liten fäbod. Vi hade inga djur där. Men Nelly, hon svårt att oska så kom hon över och bad att få låna lite tvål. Sen satt hon där tills oskan hade gått och då tog hon aldrig med sig tvålen. Utan hon kom just då och bedrev fäbodbruket ända tills hon var den sista i Medelpad faktiskt som bedrev ett fäbodbruk. Men det här är ju, fäbodbruk är ju inte bara mat, det är ju också kultur, det är också betande så vi får behålla den här miljön och den biologiska mångfalden. Och där delar ju jag Peter Hellanders uppfattning att det får inte vara för svårt i och med att det här är på en helt annan plats med helt andra förutsättningar och ett fäbodbruk är just ett fäbodbruk just på grund av det. Och vad vi gör är ju att vi till exempel låter, även i den nya gemensamma jordbruksplanen som vi nu har tagit fram, där ligger stödet kvar till fäbodbruket därför att det är en viktig ersättning. Och även i de andra satsningar som jag berättar om som både kulturmiljö och annat. Att göra allting till ett riksintresse, det vet inte jag om, som interpellationen
vill, nämligen, eller vad frågar om vad statsrådet tänker göra för att fäbodbruket ska erkännas som riksintresse. Där är väl jag lite mer av den uppfattningen att vi har väldigt många riksintressen, och också även där fäbodbruket är så har vi redan väldigt många riksintressen. Och jag vet inte hur Peter Helander ställer sig till den frågan, fru talman, just det att skapa flera riksintressen än de vi har. Där trodde jag att det kanske fanns en liten enighet mellan Centerpartiet och Socialdemokraterna just att, att vi istället jobbade för att kanske pinpointa riksintressena på ett tydligare sätt och helt enkelt minska dem till antal för att vi också ska kunna leva och bo och verka på de breddgraderna där ledamoten och jag befinner oss. Tack, fru talman. Tack för det. Vi börjar närma oss tidpunkten för ajournering, men jag är lyhörd också mot ledamöterna om vi vill fullfölja debatten, för det är möjligt att göra det. För mig är det helt klart. Då fortsätter debatten och då ger jag ordet till Peter Helander, Centerpartiet. Varsågod. Tack, talman. Och tack, statsrådet, för svaren. Nej, självklart, det vi vill bevara är egentligen fäbodbruket, alltså bruket. Kanske inte bara miljöerna utan själva bruket också. Och vilka verktyg vi använder kanske är, eller vad vi kallar dem, är mindre viktigt om det är ett riksintresse eller inte. Men däremot vet jag att sedan 2005 så har då fäbodrörelsen arbetat för att göra fäbodbruket till ett immateriellt kulturarv via UNESCO. Och jag vet inte om statsrådet har koll på vad som har hänt den sista tiden, men Institutet för språk och folkminnen, ISOF, har skrivit förra året att svensk fäbodbruk tillsammans med norsk säterbruk har kvalificerat sig för att ansöka om att hamna på listan över immateriella kulturarv. Och jag tror det är också en viktig gest för att alla dessa människor som sliter hårt med sitt fäbodbruk ska känna sig erkända. Det är också ett sätt att höja nivån på fäbodbruket. Och varför man hamnar där, det beror ju på att det finns en historia, både ur svensk historia, hur man levde förr, men även också, det finns en kvinnohistoria också. Det var kvinnorna som arbetade på fäbodarna. Männen var hemma på gården eller jobbade i skogen. Och det finns en speciell kulturhistoria kring fäbodar som är värd att uppmärksamma. Framförallt den biologiska mångfalden som har varit otroligt viktigt. Men när vi inte har betande djur längre på våra skogar så försvinner en del av den biologiska mångfalden. Det är säkert så att inte statsrådet kan lova någonting, men jag önskar att statsrådet supportar den här ansökan till UNESCO. Jag skulle också vilja nämna lite grann om mulbetesrätten. Det nämns ju lite grann i frågan, interpellationen. Alltså mulbetesrätten som de flesta kanske inte har så bra koll på. Men det handlar ju om att man har rätt att ha fritt strövande djur på fäbodarna som betar. Sen har vi ju fått under en längre period så omvandlas ju många fäbodar till sommarstugor och fritidsboenden. Och man gör om fäbodarna och den mulbetesrätten försvinner. Och det vet jag när jag pratar med fäbodbrukarna att de är lite oroliga vad som händer med fäbo eller med mulbetesrätten. Så den frågan är också viktig att bevaka och den kanske landsbygdsministern har på sitt bord. I alla fall koll på den. Tack. Tack för det. Då går ordet till statsrådet Anna-Karin Säterberg. Varsågod. Men tack, fru talman. Och det är helt rätt att jag har också den informationen om det förberedande arbetet för ett förslag till nominering som omfattar både fäbodbruk och säterbruk i både Sverige och Norge. Det här är ju en fråga som kulturministerns ansvarsområde, men det är ju regeringen som fattar beslut vilka som ska nomineras från Sverige till UNESCOs listor. Och det sker ju på grundval av en expertkommitté och Institutet för språk och folkminnesbedömning. Så vi lär få återkomma till den. Vad gäller mulbetesrätten
så är det ju precis som Peter Hellander säger, att på statlig mark är ju det här inga problem, men när man då har sålt av, då måste man ju också på något vis avtala eller göra någonting för att man helt enkelt ska kunna fortsätta driva den lösdriften och den mulbetet även på andra ställen. Och det där kan ju skapa problem om det då ligger ett fritidshus som någon har fått friköpt mitt i det. Så det är... vissa fall har ju servitut fungerat och vissa fall har ju muntliga avtal fungerat. Men jag är ändå uppmärksammad på att det inte alltid det fungerar lika väl. Och vikten av att vi har... att vi har det här typet av fäbodbruk som betar skog och allting är ju enormt viktigt helt enkelt. Så båda de två frågorna är ju någonting som vi tittar på. Jag delar ju Peter Hellanders uppfattning att det vore ju ändå härligt att man kanske får i UNESCO höra kulning igen. Det vore kanske väldigt speciellt för svenskt fäbodbruk och norsk sätebruk och för oss som har upplevt det. Tack! Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till Peter Hellander, Centerpartiet. Varsågod. Tack talman. Ja, kulningen är ju verkligen speciell. Jag kommer ihåg för några år sedan när jag var kommunalråd i Mora och vi hade juniorhockey-VM och det inleddes med kulning. Det hade de aldrig hört förut, kan jag tala om, alla spelare från hela världen. Jag skulle bara vilja skicka med slutligen det jag fick med mig från Fågelsjö bortom Åa. Det var att många av de här fäbodbrukarna jobbar ju inte heltid med det här, utan de brinner och har en passion för det här. Och det är oftast kanske en sysselsättning som tar deras sommar. Det är jättejobbigt för dem att hantera jättemånga myndigheter och den byråkrati som finns. Så om statsrådet på något sätt, det är svårt att bilda en myndighet för fäbodbrukarna, det förstår jag också. Men återigen, att hitta ett regelsystem som är anpassat för mindre livsmedelsproduktion, mindre djurhållning och som också gör det lättare för att hantera det här. Man kan digitalisera säkert mycket. Man kan förenkla mycket. Och det skulle inte bara vara nyttigt för fäbodbruket, det skulle vara nyttigt för många små livsmedelsproducenter överhuvudtaget. Tack. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till statsrådet Anna-Karin Säterberg. Varsågod. Tack fru talman och tack Peter Hellander för din och Hanna Wagenius förstås för intresset för någonting som är en utav Sveriges ändå tycker jag stoltheter att det här fortsätter att finnas kvar efter så lång tid. Och vad jag kan säga är ju att vi jobbar ju ständigt med regelförenkling. Det är det vi försöker göra i både den nya jordbruksplanen, i handlingsplanerna till livsmedelsstrategin och annat. Därför att vi vet ju att då gör vi det oftast därför att vi ser mer produktion och mindre administration. Och de mindre har det ännu tuffare med mycket administration. Då finns det knappt tid för produktion. Så att det är någonting som vi jobbar med ständigt förbättra. Den helt enkelt en regelförenkling. Och med det, fru talman, så tackar jag för den här debatten. Tack för det. Och därmed var debatten med anledning av interpellation 455 av Hanna Wagenius, Centerpartiet, fäbodbruket som riksintresse avslutad.